Says this one. Jag heter Sten Stridsman och sitter för Vänsterpartiet i landstingsgruppen. Jag är inte med i landstingsstyrelsen eller i landstingsfullmäktige. Men jag har varit på de samtliga landstingsgruppsmöten som vi vänstern har haft i Luleå och beträffande akutkirurgi i Kiruna. Jag har fått kallelse i sittande möte här att jag ska prata om vad har jag som landstingspolitiker gjort för att bevara akutkirurgi. Och stick i stöd, självklart, så ställer jag upp. Och jag har nu kommit hit även om jag inte visste att jag ska vara här. Stick i stöd och Fanny Åström och de andra hade för kryssade förhinder. Det är så att vi i vår landstingsgrupp har behandlat den i flera omgångar. Alla dessa argument som är nämnda här att Fanny Åström är reda har jag givetvis framfört på samma sätt i vår landstingsgrupp. Jag har tyvärr inte gett resultat ofta röstar för att få på tjänstemännens och Mikael Dahlbergs utredningsförslag. Jag och Bo Engström från Boden, vi har reserverat emot i vår landstingsgrupp. Vi vill att akutkirurgin vi ska vara kvar. Vi vill att den överenskommelse som träffades 2005 mellan näringsliv, sjukvård och kommun, landstinget ska gälla och utvecklas. Vi vill också att man lyssnar och besöker personalen i Kiruna som har bra förslag. Det har man inte heller gjort som Pajsa sa här. Utan man har helt enkelt ser att personalen har väldigt många bra olika förslag som vi vill då att de ska utdela. Men det har man inte brukt sig om. Men vi har tagit friheten att vi har som Vänsterpartiets landstingsgrupp i distriktsstyrelsen träffat personalen för en halv vecka sedan på att ha gjort det med deras personalrepresentanter. Och det har varit väldigt många bra förslag som tyvärr inte har blivit gehör. Det är som då utredningen säger att det är klart kvalitetsvärd man vill ändra och flytta till Gällivare och kanske på sikt att finna en naturkirurgi på Gällivare. Så säger då vi idag speciellt att kvalitet i Kiruna blir sämre om vi ska flytta den till Gällivare. Det är en självklarhet att vi får en försämring. Och sen att de argument som är nämnda är ingen idé att utveckla att ge en stor väg i Norrbotten. Vi har en geografisk utgångområde, vi har befolkningsökning på gång, vi har prisverksamheten, järnväg, vi har klimatiska förhållanden som försvårar transporten om man ska följa en sån lösning för att flytta runt i. Därför måste vi ge ett viktigt att gemensamt ha hänsyn till de förslag som kommer från gemensamt från alla partier, all personal på lasarett och alla aktionsgrupper och aktionsgrupper. Vi måste slåss för att utveckla istället sjukvården istället för att avveckla. Slutligen vill jag också säga att jag har idag kört in handlingarna till landstingsstyrelsemötet som är på tisdag nästa vecka 31 maj. Och till jättestor förvåning ser jag den finns inte ens i företagslistan. Det är 52 sidor bilagor och ärendeförteckningar på landstingsstyrelsemötet. Där finns inte en sån här viktig sak. Det är det. Men jag har information att ärendet ska ändå ut i landstingsstyrelsen som tydligen någon form av övrig fråga. Det har beställningsarbete från makten och beställningsarbete från övrig. Jag vill vädja på vi som är socialdemokrater och är ombud för dem att kostarna verkligen lyssnar på in sig all den kunskap och synpunkter och argument som finns gemensamt kan arbeta fram. Tack ska ni ha! Kommer ni ifrån? Taxi, Kiruna. Ja, vilken tidning, vilken medel? Nya Kiruna bilder på kirurgigruppen på Facebook. Ja, kul. Vi har ju 3000 medlemmar. Hej, jag tackar till verkligen till Svonny. Jag har varit utförande för samarist och en samarista.
Vi är ju ett kommunpolitiskt parti och vi finns inte i landstinget. Men självklart så stöder vi kampen för ett fullgott sjukhus, att akutkirurgin ska finnas kvar vid Kiruna sjukhus. Många av våra väljare lever och arbetar idag många tider på året, långt bort ifrån allmänna vägar och i ett väldigt kallt klimat. Vi vet redan idag vilka stora risker det finns med att vara beroende av helikoptertransporter för att kunna komma till sjukhus och få rätt vård. Och vi vet redan idag vilka stora problem det är med att helikopterna inte kan lyfta, inte hittar fram och att man får vänta väldigt lång tid på att få vård. Det vi har gjort är att vi har hjälpt till att ge röst och några av våra vänner att komma ut i media och beskriva de risker och de faror som vi ser med att det inte finns en akut kirurgi kvar på sjukhuset. Och vi har också skrivit ett brev som vi har skickat in till landstingsstyrelsen där bland annat två samebyar uttrycker sin starka önskan och talar för samtliga samebyar i Kiruna kommun att vi vill ha kvar akutkirurgin i Kiruna. Tack för det. Vi är uppmärksamma på att den egna kampanjen är här i Orson och ska också få säga sitt. Vi ska börja med Sibel. Mötesdeltagare. Det är inte alltid Moderaterna inleder så. Moderaterna kommer på tisdag att lägga ett förslag för att säkerställa akutkirurgins framtid i Kiruna med att man tecknar ett vårdavtal med externa aktörer och på det sättet säkerställa akutkirurgin i Kiruna. Det ligger i samma linje som samverkansorganet. Vad har Moderaterna gjort? Jo, jag upptäckte ganska tidigt på webbsidan en dialog som professionen hade om akutkirurgin och kirurgin uttaget 2010. Jag ringde Norrbottensradion och det blev en duell i radion med Mackan Dögen och mig om framtiden inom kirurgin. Då var det inte skarpa skott enligt Mackan Dögen, utan att det här var en öppen dialog. Aktionsgruppen för akutkirurgin har Moderaterna träffat ett antal gånger och fört en dialog med dem. På våra partimöten och styrelsemöten i föreningen i Kiruna så har vi varje gång uppe frågan om akutkirurgin och hur vi ska agera. Vårt oppositionsråd Mattias Karlsson har besökt Kiruna lasarett och besökt aktionsgruppen. Senast var han lyssna av om det tisas med det i Luleå. Så att på det sättet har vi agerat. Vi har också tillsammans med de övriga alliansbröderna Centern och Folkpartiet gjort en gemensam landstingsplan där vi säkerställer akutkirurgin i Kiruna med vårdavtal med externa aktörer. Det är oerhört viktigt att vi ställer rätt frågor idag. Jag sitter i landstingsstyrelsen, jag ska vara med på tisdag och fatta beslut, även om den här frågan inte, jag har fått handlingarna här. Frågan finns inte med, men däremot finns frågan med på investeringar. Vi ska fatta beslut om investeringar av en helikopterplatta i sjukhuset i Kiruna. Och vi ska fatta beslut om investeringar av ombyggnad av kirurgin. Det menar jag är ett slag i demokratins ansikte. Att först ha investeringar och sedan ta driften. Det vill säga frågan om akutkirurgin. Man har redan skapat ut färdigheten. Helikopterplatta och ombyggnad av akutkirurgin.
Men det är vi måste ställa oss frågan. Vi är 15 personer i landstingsstyrelsen. Och de är 7 socialdemokrater, en vänsterpartist, en miljöpartist och 6 stycken ifrån Alliansen och Sjukvårdspartiet. Varje på den vänster och miljöpartiet har upp och sagt, vi kommer rösta för att säkerställa akutkirurgin. Då vinner vi frågan om deras representanter i landstingsstyrelsen röstar som de har sagt ifrån denna talarstol. Men jag tvivlar. Tack. Tack så mycket. Jag går rast vidare med vi ska ta killar på din egen kampanjen sen, men först ska vi se vad du får säga om för Centern. Du heter Silberg. Ja, hej allihop. Jag vill börja med att tacka Jultolman och övriga som har bjudit in det här mötet. Alltså. Jag måste säga, man får lite grann en bomb och förtvivlan den här våren som vi har genom det. Ibland så har det känts bra och man har en känsla av att vi kommer vinna det här. Men ibland så har man haft sina mörka stunder också. Jag var tveksam själv, måste jag säga, till att orka Kirunaborna en gång till. Det här är den fjärde gången vi samlas. Och sen när man kom körande där utanför och såg och lämnade tåg in på stadshuset. Det var alltså lika rysningar igenom. Man är stolt av Kirunaborna. Frågan var vad har vi gjort för sjukvården i Kiruna? Och jag ska försöka komma till lite, jag vet inte om mycket detaljer och prata lite annat också. Men vi körde en viktig sak som jag tyckte faktiskt var väsentligt. Det var den här annonsen på handsidan av bladet. Den körde vi strax före valet. Med rubriken Kirunas sjukvård efter valet. Och här hade vi bjudit in, och då brukar jag anklaga om man säger någonting som folket tycker, också tycker, då brukar man säga, ja, nu är populisten där. Så är det med politiker emellan, att politiker som säger någonting som samstämmer med det folket tycker, då är det populisten. Och för att inte bli kallad populist, så erbjuder vi alla partier, kom med i kontakter under sommaren, erbjuder alla partier att vi går ut gemensamt. Alla partier, du vet inte Centerpartiet först, då sätter du bokstavsordning vad som helst. Vi går ut gemensamt och bjuder in till en debatt om sjukvården i Kiruna efter valet. Vad kan vi förvänta oss? Det är ingen debatt, därför att Socialdemokraterna, Vänsterpartiet och Miljöpartiet tackade nej. Då vill inte det, så det är bara landstingspolitiker. Så jag var säkert kung av avpåsa den här debatten och det var ju synd att inte du tycker att det finns nog mycket ändå här som säger löften och avtal och annat som talar väldigt tydligt vad vi borde få behålla här igen. En annan viktig sak som vi har gjort är att vi har skrivit en motion om att flytta delar av verksamheten från Gällivare till Kiruna. Jag tror att vi skulle ha en liten handuppräckning här och jag får fråga alla är där inne. Räck upp en hand om som någon gång har gått i Gällivare sjukhus av något skäl. Ja, det var väl nästan allihop som skulle kunna fråga välkommen. Om man skulle ha motsvarande gruppering i Gällivare och fråga hur många av er har gått i Kiruna sjukhus någon gång? Alltså hur många händer får ni väl få upp? Ja, det är någon som har sjukhuster någon gång som ska i Kiruna sjukhus och lämna sjukhus. Då skulle man kanske räcka upp en hand. Och sen när vi går ut och skriver motion om att vi borde fördela det här lite jämnare. Det är rimligt att Gällivareborna åker till oss ibland och vi åker till dem ibland. Vilken liv i media. Vilka egoister de är med Kirunaborna. Vilka egoister. Jag läste nu senast här igår i förrlet om en exempel. Då var det någon som skrev att man hade skrivit att man åker om Kirunaborna. Det handlar inte bara om er. Det handlar om sjukvården i hela det. Alltså man blir riktigt bra. Man saknar ord i princip att bemöta sånt där. Jag har en ordentlig kort fråga. Jag vill säga några kort frågor om Bellingshorts. Jag är jätteglad över det, som sagt, det här engagemanget som finns och bjuder till den. Och faktiskt så är det ju själva som bestämmer om vi ska ha korsmål på den här liten.
Det är ju så. Vi har kallat läst historier i skolan. Har vi läst om denna hemska plundring av Afrikas kontinent? Afrika, den rikaste kontinenten utav allihop. Det är vad som vi har med andra skolan. Och plockade sig om av oss och plundrade landet. Då gör vi lite långt med oss. Jättegård, Anders Holm på Kiruna parti, välkommen fram. Ja, hej alla samlade. Jag har inte alls förberett att säga på att hålla ett litet anförande idag. Jag tittade på inbjudan och frågade om det var partier som sitter med i landstinget som ska ställa sig på vägen. Men sen så satt jag där på Kristina Vegetation som samerlisko. Jag hade talat om det och tänkte att man kan tänka med partiet. Vi måste väl ändå få säga och deklarera på det att det är självklart att om det hade stått i våran makt att vara med och ta beslut för de här frågorna så hade vi givetvis inte accepterat det som kanske kommer att ske. Men när man ser det samlade här i kväll så ser man ju också att vi har ju motsatt, vi har ju vilja, vi har ju styrka att driva den här fighten vidare. Och det som kan hända när landstingsstyrelsen träffas nästa vecka, det är ju att man tar det här beslutet som övning har aviserat. Men det går ju att överklaga. Och sen är det ju med att motionera om att det ska upp i landstingsfullmäktige. Det går ju att upprörja hela den processen så länge så att det till och med går upp till en övning. Att vi aldrig hämtar ge oss. Så ni vet kära vänner att hade vi bara fått finnas med så hade vi gjort det. Det är min önskan att de partier som står oss ideologiskt nära också tänker på samma sätt. Överklaga beslutet, hjälper inte det, motionera oss i landstingsfullmäktige. Driv frågan så länge tills man inte orkar fundera på att lägga ner Kiruna akut 20. Tack ska ni ha. Kniga kampanjen, varsågod Tommy. Ja, hej. Jag heter Tommy och jag representerar Kniga kampanjen här i kommunfullmäktige. Vi är som sagt inget landstingsparti. Därför hade jag ändå förberett på att vi skulle hålla någon på anförande. Men apropå vad vår organisation anser i den här frågan, då tycker jag att vi ska tänka på symboliken, vilken lokal det här mötet hålls, vilken typ av möte som hölls här för 42 år sedan. Och vilken organisation det också är som har bjudit in till det här mötet. Jag tycker att vi ska tänka över den symboliken. För övrigt så är vår inställning till den här frågan naturligtvis att Kirunas akut sjukvård måste bevaras. Men allt det som föregående talare har sagt, och allt det som jag säger i fullmäktige, och allt det som man skriver i tidningar och så vidare, det har inte någon betydelse. För Kent Öger, han tänker genomföra det här ändå. Kent Öger förstår inte det här språket. Kent Öger förstår bara ett språk, och det är maktens språk. Vår parti uppmanar inte längre till några möten, eller till några artiklar, eller till något liknande vädjande till politikerna. Utan vi uppmanar till direkt aktion på arbetsplatsen. Och det som vi har gjort de senaste dagarna, det är att dela ut ett antal tusen flygblad som uppmanar vi just detta. Och ja, det är helt enkelt det vi anser måste göra. Vi kan inte göra någonting som parti. Vi uppmanar er, alla, att göra det istället på era arbetsplatser. Tackar. Tack Tom. Då har vi fått lyssna till politikerna och de har att säga det om det. Och nu skulle jag vilja att Kristina Zachrisson som inte är landstingspolitiker men med kommunalråd i Kiruna berätta för oss vad de har gjort för att rädda sjukhuset här i stan. Det är mer än det det handlar om. Varsågod Kristina. En del av er
här har jag pratat med om den här frågan, för det är många som undrar, men det har inte delat skrivit när det är på stan. Men så här många träffar han byggs aldrig i sådana sammanhang, så det är väldigt bra att få en möjlighet att prata om just detta. I och för sig skulle man inte säga så mycket mer, som professor Österlund hade sitt anförande här på i början. För jag tror att det är väldigt mycket det handlar om. Det handlar om tryggheten för killarna. Jag är socialdemokrat. Jag sitter sedan maj månad i distriktsstyrelsen. Sitter inte i landstinget, som Lars-Åke sa, där jag är på Kronobro. Och det är i och för sig som man kan sitta och rösta om frågan, jag beslutar inte i den här frågan, men jag har på olika sätt försökt agera, för jag tycker inte att man ska genomföra den här förändringen. Vi socialdemokrater i Kiruna har lutat oss mot en överenskommelse som Kajsa pratade om. Jag kan inte sjukvård eller medicin, jag vet inte hur operationslag ska vara sammansatt eller vad man vill på sjukhuset. Men jag har haft så mycket kontakt med personal på sjukhuset, så jag har förstått att den här överenskommelsen går inte att efterleva om man gör den föreslagna förändringen. Och vi har i tre olika medlemsmöten hävdat att överenskommelsen ska hållas. Vi har i varor som brukar knacka dörr, vi har känt oss trygga i att göra en överenskommelse. Vi har representanter i landstingsleden och påstånds i varorörelsen. Alla vi som brukar knacka dörr, vi känner oss väldigt trygga i att vi har en överenskommelse och den ger den trygghet som Kirunaborna behöver. Det är klart att vi känner oss både svikna och besvikna över att man nu är beredd att frångå den överenskommelsen. Vi är inte här 23 000 människor i Kiruna, men väldigt många fler som bor här och arbetar här. Och vi är den kommun i länet som har flest gästnätter, så väldigt många människor rör sig i Kiruna och finns i Kiruna. Och jag tycker att det vore rimligt att vi i Kiruna kan efterfråga en sjukvård som gör att vi känner trygghet. Och då begär ingen, tror jag inte i alla fall. Det är ingen som begär att vi ska kunna ha som specialistsjukvård och man aldrig blir åka härifrån för att opereras. Jag tror att de flesta är väldigt åka vid när det gäller en större operation som är planerad. Men just det här, om det händer någonting akut, då måste vi kunna känna oss trygga i att det finns kompetens på sjukhuset. Och det var den överenskommelsen sa, att det ska finnas kompetens när det händer en akut olycka. Det ska kunna finnas akut kirurgi. Men för att jag också kan säga något om hur jag har agerat, så jag blev kommunalråd i årsskiftet. Det första mötet jag och Niklas Lind hade, det var faktiskt den 5 januari med Lars-Åke Mocka och en kvinna som jag mycket kommer ihåg namnet på, som gällde just den här frågan. Och från det så har vi kontinuerligt fått information. Jag ingår också i den här överenskommelsegruppen som har talat om här. Vi har haft möten flera gånger. Vi har bland annat träffat en professor när det gäller riskanalys. Och det Kajsa pratade om tre alternativ. Jag har velat säga varje gång med alla privata alternativ, jag trodde inte riktigt på dem. Men det tredje alternativet, det som sjukhuspersonal har fram, det tycker jag, det kräver jag att senaste medlemsmötet, det tycker jag att man seriöst ska utreda innan man tar det här. Och jag har till distriktsledningen och till landstingsledningen som otaliga tillfällen fört fram att man kan inte jämföra Kiruna med Kalix och Piteå, för jag förstår att det där är mycket starkt stöd i länet för att genomföra det här. Vi kan behöva ju inte se Kalix och Piteå. Skillnaden är att vi har, som Kajsa också sa, vi har ett unikt geografiskt läge. Vi har långt till nästa sjukhus, vi har dåliga vägar. Och då borde man kunna bryta ut Kiruna i organisationen och fundera på att göra pilotprojekt av Kiruna. Låt Kiruna ha ett litet, välkomnande sjukhus som kanske inte ser ut som alla andra, men som passar för Kirunaborna och som passar för våra kommun. Det är inte lika här, utan vi ger oss det. Låt oss ha ett väl fungerande, litet, men väl fungerande sjukhus. Det är min uppfattning och det är Socialdemokraternas i Kirunas uppfattning. Tack. Kristina Frankatsen kom här tillsammans med Miljöpartiet, Henry Amont och Vänsterpartiet, Sten Strisman. Ni kan säga det här. Jag ska också hälsa upp Kärsjöksfingen och vår medicinläkare Karin Johansson. Här kommer Karin.
Vart har vi Jan-Erik? Där, hur mycket frågor du ställer här? Här har vi Jari och ni som vill ställa frågor, räcker upp en hand, så kommer han med micken till dig, så får du ställa dina frågor. Jag funderar lite grann på Miljöpartiet, en mot här. Du sa att vi ska utveckla våra vård i Kena och inte avvägla. Jag pratade med landstingsrådet, miljöpartisterna Agneta Granström idag. Och hon var väldigt spännande på svaret. Hur har ni resonerat internt i Miljöpartiet? Kan ta mycket där och svara. Ja, det är ju givetvis en svår fråga för mig. Precis som Kristina här sa, jag är ingen expert i de här frågorna. Men när det gäller så pratar man faktiskt inom Miljöpartiet också med utveckling om ett nytt sjukhus. Men den diskussionen ligger ju som sagt 10, 15, 20 år framåt i tiden. Så den är ju ointressant ur min synvinkel. Men så pratar Miljöpartiets representant i alla fall. Och det finns ju en utvecklingstanke även där att bygga ett nytt sjukhus. Och bygga ett sådant... Du vet det akutkirurgin. Vad gjorde ni för akutkirurgin? En av de bra som var väldigt svävande på svaret där. Ja. Man visste inte om ni skulle tydligen fundera om det här igen, eller? Ja, för oss när vi ska fundera om det här igen har inte bestämt sig. Vi däremot här i Kiruna, vi har en bestämd uppfattning om det. Och det har jag klart och tydligt framöver på det här. Och vad sa de då? Det är ju, Miljöpartiet är ju ett parti som är helt oberoende. Vi är fria. Man tycker att det är på vad du vill här och det gör vi. Vi tar ansvar att kämpa för Kiruna. Det är ett sådant sätt. Vad har du gjort för att påverka den inte bra? Det är ju som en vanlig demokratisk anda. Så jobbar man. Man jobbar tillsammans och försöker påverka. Har det gått bra med det? Det har gått oerhört bra med det. Jag säger det alltså. Vissa man tycker här så pratar man helt enkelt om att det hjälper inte någon mer att argumentera. Det finns inga saker. Det har ju anfört allihopa att alla argumentar så. Det finns ingen som hjälper. Och det tydliga ju är att man har ju bestämt sig i frågan i förväg. Socialdemokraterna kan inte öka. Men det är ju inte så mycket. Man har bestämt sig i den frågan mot er. Det är ju så där. Vad ska ni här i Kiruna Miljöpartiet göra åt den här saken då ifall Granström röstar för det här tjänstemannaförslaget? Vad blir reaktionen för dig sedan? Det kommer att bli ett starkt fördömande, det kan jag lova i Kiruna. Hur då? Ja, som man brukar göra demokratiskt, vi kan ju inte precis gå ut och göra något mer än så. Så ni kommer att uttala att det här var olyckligt och sen går vi vidare och vänder en dag som kungen sa? Ja. Ja. Sten Stridsman. Jag ringde upp Monica Karlsson idag eftersom det hade läggt ut nyheterna tydligen att hon kommer lägga ner sin röst den 31 på tisdagen. Och det förstår vi alla vad det innebär. Vad har ni gjort för att påverka Agneta, eller Monica Karlsson? Ja, som jag nämnde här i inledningen så har vi ju tagit och haft förberett med bland annat dig och övriga personalrepresentanter. Mellan de övriga personalrepresentanterna på lasarett och då var ju Monica också med. Alltså det var ju landstingsgruppen och våran distriktsstyrelse. Och vi har ju från Kiruna tagit från, precis som alla andra i aktionsgruppen, ny personal, alla faktor, kommunens gemensamma uttalade alla parti. Prata lite högre, lite närmare läpparna. Jag tror inte att den här fungerar. Ja. Vi har ju träffat personal från lasarettet. Vi har tillsammans med landstingsgruppen och distriktsstyrelsen
försök i alla fall från firmas horisont påverka att landstingsgruppen samt insättningen framförallt har vi lyft frågan till distriktsstyrelsen för att det är de som har överordnat landstingsgruppen när det är sådana här viktiga sakfrågor som går på spel. Och vi vägrar ju till dem att inte rösta för att lägga det till. Jag har också sagt att man ska ta det här förslaget som vi har som personalen, bland annat att kunna hitta samverkansformer mellan akutkirurgin i Gällivare och Kiruna, som vi tyckte på det mötet lät väldigt bra att Västerbom synsamt utredas innan man går till beslut i den här frågan, för exempelvis kronosaktisom. Så att, och om det var förmodan blir beslut att lägga ner det här, så tycker jag som många har varit med, vi måste fortsätta att kämpa för att behålla akutkirurgin i någon form. Och den överenskommelse måste finnas i botten. Ja, Sten, hur ser ni det på det fortsatta arbetet då? Kämpa för akutkirurgin för att ni kan, för att gå som här lägger ner oss nu på tisdag. Vad ska ni göra för mest? Ja, då kommer frågan tillbaka till distriktsstyrelsen. Så har vi gjort det. Då kommer den att lyftas tillbaka till distriktsstyrelsen med det beslut som landstingsstyrelsen får ta på tisdag. Vad har ni sagt i distriktsstyrelsen då? Eftersom jag förstår att distriktsstyrelsen i Vänsterpartiet är överordnad landstingsgruppen och bestämmer då Vänsterpartiets distriktsstyrelse någonting, så måste landstingsgruppen följa det. Så är det. Distriktsstyrelsen tar måste då landstingsgruppen. Ja, okej. Och då har distriktsstyrelsen sagt så här, att man ska inte ta någon ställning till tjänstemannaförslaget förrän personalens förslag har utretts gränslöst. Så sa ni. Men om nu Monica lägger ner sin röst, då vet hon ju per definition vad det innebär. Eller hur? Om hon inte röstar nej. För om hon röstar nej, då måste hon visa att hon följer distriktsstyrelsen. Om hon röstar nej och säger att nej, jag röstar nej till förslaget, varför? Det är för att förslaget från personalen ska utredas först. Men hon kommer ju inte göra det. Hon kommer lägga missen först. Ja, det här vet ni ju inte. Men jag har bara tagit med mig idag. Hon har sagt att det är mig i telefonen då. Det är några dagar vakt i valet, så vi kan ju inte spekulera om det. Men det kan ju bli så. Ja, då är det frågan tillbaka till våra människor, kanske i distriktsstyrelsen. Vad gör ni sen? Ja, det är det. Vi kan också se namn. Han avbryter samverkan med socialdemokraterna och miljöpartiet. Vi vill inte vara med om den här regeringen och lägga över respekt i debatt som den om Monica är med sin röst. Vad gör ni från distriktsstyrelsen? Vad vi gör från vad hela distriktsstyrelsen gör, det avgörs inte att de har röstat om. Men eftersom jag är en av ledamöterna i distriktsstyrelsen, så vet jag vad jag kommer att yrka. Och det är långt innan Monica lägger in sin röst. Det är nämligen så att bara att väcka förslaget i landstingsstyrelsen den 31, det anser jag vara ett brott mot den samverkan vi har gått in i mellan de tre partierna. Och brott mot samverkan, det innebär alltså att då är det slut på samverkan. Så om Kent Ögren tvingar upp den här frågan på landstingsstyrelsen, då kommer jag yrka att vi avbryter samverkan. Okej, ja, det är då skiljer man sig inte från er sida. Men sommaren går, Kent Ögren skriver sina planer. Kommer ni gå tillbaka till samverkan sen? Är det om, kommer man som förlåt och glöm och gå vidare? Niklas. Den avbruten samverkan, den avbruten samverkan. Jag har svårt att se någonting annat. Jag har också väldigt svårt att se att Kent Ögren skulle sitta stilla ifall det skulle vara så att Vänsterpartiets distriktsstyrelse i övrigt håller med mig i min hållning i den här frågan.
Skulle vi avsluta och bryta samverkan, då tror jag inte att det är en högensittningsnivå, utan han börjar säkert se om sitt hus. Okej. Jag har fått upp en ny person på podiet. Det är socialdemokraten Stig Stahre. Stig Stahre är socialdemokrat och han är med i landstingsfullmäktige. Han är en av de två som gick i partiet i den här frågan. Hur kändes det att göra? Det kändes väldigt bra att göra det, för det är en del öppet jag har gett Kiruna på när vi valrörelsen också, att överenskommelsen kommer att gälla. Och något annat kommer jag aldrig gå med på. Det har varit väldigt klar och tydlig tidigt i den här diskussionen. Och verkligen försökt med det ena och det andra sättet försöka få igång en diskussion om den alternativa förslagen som jag har varit under lång tid och här fram i samrådsgruppen. Men jag kommer om frågan, oavsett om den av någon kringens grupp kommer att komma till fullmäktige genom någon slags överklagande eller vad än som blir, så kommer jag också rösta emot socialdemokratiska förslaget. Om jag så vore den som skulle fälla förslaget, så gör jag det inte i den minuten. Det är bra, Stig. Vad har du pratat personligt med Kent Hugen om frågan? Jag har haft så otaliga diskussioner med Kent Hugen. Vad säger han? Ja, han har sagt många saker. Jag kan ju säga så här att jag har i egenskap att jag har suttit med i samrådsgruppen också och jobbat på den sidan. Haft otaliga möten och försökt verkligen på i god ton lägga fram något som är titta på de här olika andra förslagen innan vi bestämmer oss någonting. Och det har varit helt och hållet rakt med mig. Det är tjänstemannaförslaget, Husby. Hur tror du det kommer sig att han bara är så fokuserad på tjänstemannaförslaget och inte vill ha en dialog? Varför kommer det sig? Jag har försökt tänka själv hur jag egentligen tänker. Jag har inte svårt att få ett tydligt svar egentligen. Vad han egentligen syftar med det. För jag skulle mer än gärna i en sån här svår fråga att ta ställning att man bara tar ensidigt ett förslag och hela tiden går på den. Jag skulle mer än gärna tagit emot de övriga förslagen har verkligen gått djupt in och tagit reda på en omgång. Och det har jag haft väldigt svårt att förstå. Jag vet ju, jag har ju också fått ett mejl också om att inte gå på det här informationsmötet som läkarna har erbjudit. Jag tycker det är hemskt att det är respektlöst att man överhuvudtaget inte tar del av information. Är man rätt för information? Så att jag lägger händerna på öronen och sedan blir lite lyssna. Men det kanske ställer till i min tankeverksamhet om jag har något klokhet här. Vi ska inte fylla på så mycket det Kent Hugen har sagt. Vi vet alla vad han har sagt otaliga gånger. Men som en helt partiobunden person som jag är för närvarande, jag tillhör alltså ett annat parti, så undrar jag, och det säger många med mig som undrar, hur kan Socialdemokraterna få ett sådant landstingsråd? Och först, är det inte distriktsstyrelsen som har makt att göra det? Ja. Och majoriteten av landstingspolitikerna inom socialdemokraterna, de är ju på urkanten där. De verkar tycka om att det är en bra tid. Och det är ju inte de demokratiska protesthandlare där det har varit. Jag kan inte tänka mig någon. Nej, men det är inte sant. Men Karl-Marie Johansson, medicinläkare här på Kena, läser rätt.
Vi kan sitta kvar ett tag. Vi kommer få någon fråga när vi tar upp den. Det här förslaget då, som Fredrik Kjellberg, överläkare med medicinkliniken, han och nu och Mikael Björnstedt och andra här har jobbat fram ett förslag. Korthet, hur var det förslaget? Korthet? Ja. Det försök. Ja, men tack för att jag fick mig att säga det. Jag är medicinläkare, jag är kirurg, men det är svårt att inte engagera sig i den här frågan. Den påverkar så otroligt mycket mer än bara kirurgen. Det pratas jättemycket om akutkirurgi i den här frågan. Och att det kanske är några individer varje år som kommer att skada svårt eller som kanske kommer att dö av akutkirurgi. Men att avveckla kirurgkliniken på Kiruna sjukhus handlar om så mycket mer än vad det är. Det handlar om oss. Jag är själv rätt läkare i medicin. Och jag ser fram till här i Kiruna. Eventuellt, jag finns jättebra. Jag vill jättegärna stanna här. Jag har jättemånga vänner. Men då måste det finnas en trovärdig sjukhus som jag kan jobba på. Där det finns vård som jag kan stå på. Som jag kan leverera. Jag tror att man liksom har en sjukvårdsperson
Enorma